Fågel och goblet. Fågel. Goblet och hund. Hej och välkomna ska ni vara till... Hej Polski. Hej. Hej, välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Escape Simulator. Det jag och Polski försöker ta oss ut ur en pyramid. Och ja, har ni missat det här, då har ni missat det roligaste spelet på länge. Det finns ju en länk i beskrivningen som går till våra andra avsnitt helt enkelt. Klicka på dem ifall ni vill se dem. Nu gott om folk om, så hoppar vi in i guldkammaren. Vi har 15 minuter på oss. Ja, det var 15 minuter. Det måste vi ta nu. Jag blir stressad och sånt där, det förstår du, ja. Ja, men börja kasta vas. Nej, jag ska knacka den jävla. Kolla nu. Varför kan jag inte knacka den? Jag vill ju knacka den. Har du knackat den vas? Släng dig. Ja, det gjorde. Åh, här är nyckeln. Ta nyckeln. Stoppa i kistan. Vart är kistan då? Här. Här rör det. Det är fel nyckel. Oh, Gud. Det var nog ingen nyckel jag hittade. Det var nog en sån här. Nej. Här har du här. Åh, Gud vad mycket saker det är här. Va, nej, men vem... Vänta, Åke. Snyggt jobbat, hälften vunnit. Beancan. Okej, jag tar och behåller den i mitt inventory så länge, okej? Bror, vänta. Tillsammans. Dra den här spaken ovanför dig, tillsammans. Vilken spak? Där. 3, 2, 1. Dra ner. Håll den ner då. Ja. Gick inte. Okej. Jaha, jag öppnar den. Geet! Det låg absolut ingenting här. Ja. Din spak var på tvåan. Okej. Okay. Vi ska vara längst ner. Hur ser du det? Bakom oss. Dra på tvåan. Ja, på de röda huvudena där. Fan, vad smart. Nu. Och här ska vi lägga saker. Åh, smält skiten. Smält den. Jag har en grej vi kan lägga här i. Kolla. Ja, den ska ligga där ju. Oh, nice. Oh, men du! Här! Kolla här! Nej, jag tror inte. Jo, men det ligger guldingos i den. Eller något. Kolla, kolla, titta på den. Ja, men han vill ha... Nej, det är inte det han vill ha. Det är något annat då. Okej. Okay. Men hur ser du vad han vill ha då? Jag har den här lappen på mig. Fan, det är alltid du och dina lappar, du vet. Men du har också lappar. Men jag har ingen lapp. Nej, här är de ju! Tre stycken. Ja, men då... Det är så, jag vet inte vad det ska... Här är det tre. Tre! Ja, vänta! Mm. Jag har det här, kolla nu. Det här är den stora. Den är det... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Tog du 8? 8, vadå? 8 vad? Jag är dum huvud. Jag är dum huvud. Jag ångrar mig. Den stora är det 3. 3. Löst det. Okej. Den stora är 3. Medium är 8. 8. Har du uppnått med din nyckelfäste? Ja, jag slängde ner den i smälteriet. Medium. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 på den här med. Ah. Ah, ja. Hände absolut ingenting. Varför räknar jag 8 när det är 7? Jag vet inte. Ah! Snyggt där. Vad fick du? Något huvud. Ja, där stannar jag där. Okej, nu. Jag behöver din hjälp här, Wolfie. Du har min hjälp. Vi måste jobba ihop här. Ja. Det är snarare tre saker här nu. Varför öppnar du inte den då? Jag kan inte öppna den. Förlåt, jag öppnade den. Jag har en nyckel här. Jag öppnar den här. Jag har en challenge här. Du har två saker då. Ja. Hur ser du? Ja, okej. Du ser det på den lilla. Mm, men nu är det här. Vi måste nog öppna. Vänta. Här finns det på alla sidor här finns det. Ja, kolla. Det är tre sidor. Nej. Ja, wow. Du menar så. Ja. Jo då. Det här är en stövel och en fågel. Stövel och fågel. Stövel och fågel. Nej, det är ingen stövel där uppe. Det är en stövel. Men det är ingen fågel. Jo. Är det ugglan då, eller? Nej. Nej. Jo. Kopp, älg. Kopp, lejon. Kopp, lejon. Nu kommer det. Kopp. Åh, vart är koppen? Här. Ja! Oh! Och big fat key! Då ska den öppna den här. Ja.
Mannen! Oj, det är ju ren drama. Oj, jag tar den, jag tar den. Åh, oh, sätt på dem, sätt på dem. Det är massa sådana flärpar. Räkna dem menar jag, räkna dem så ska det vara samma där säkert. Okej. Okay. Två flärpar där. Fyra här. Och tre på röd. Tre! Tre! Nej. Fem på vita. Fem på vita. Är det fem på vita? Fem på vita. Åh! Oh! Wow! Åh! Kommer vi få pokalen? Akta dig, akta dig, akta dig, du brinner. Det här gjorde vi så sjukt snabbt. Oh, mannen! Fan vad fint. Jesus! Gott om folk om. Vi kör helt sonika ett rum till i ett avsnitt tycker jag. För det gick så sjukt snabbt detta. Nu fick vi i och för sig inga tokens typ. Få med tokens. Tre tokens, men that's about it. Vi skiter i tokensen och vi kör bara. Ja. Jag gillar hur du sa i vårt tutorial. Bara, vi ska hitta alla tokens. Okej, nu är det fel då. Ja. Jag hittar en pyramid. Här är det någon sorts nyckel. Här är mycket skit. Oh my god. Ja, pyramiden ska på här säkert. Ja, jag har en kula här. Det gick inte. Vänta. Okej, vänta. Varför kan jag inte sätta in pyramiden där? Ja, jag la den där. Det var ju ångest. Där är såhär skorpion och sover där. Ja. Har du hittat en lapp eller? För det har inte jag gjort. Så just nu är det du som är leader här, så du får berätta vad jag ska göra. Ja, men ta lappen. Där. Åh nej. Räkna ut det här om du kan. Åh nej. Vad gör du något? Okej, det är... Okej, vänta. Du har tre knappar där har du. Ja. Ja. Varje knapp, trycker på en knapp så styr du den sen. Ja. Kamel drinks in the oasis at the sun's zenith while the scorpion hides in the pyramid. Ja, den har du tryckt, den har du fixat, eller? Ja, va. Camel sleep by the pyramid when the sun sets and the scorpion lurks. Ja, va. Sunset, längst bort till höger. Och sen har vi kamelen ska vara under pyramiden. Och skorpionen ska vara i oasen. Oh! Det är en token! Då har vi en till, var en till. Vänta, det kommer. Oj. Han blir beten också. Kamel is bitten by the scorpion at the sand dunes. Ja, då har vi gjort det. Ja, det var den där gjorde. Okej. Okay. Då tar vi den andra. När dricker kamelen i oasen? Ja, det var ju första. Vänta då. Nu kör du solo här. Chilla. Kamel drinks in the oasis. At suns zenith. Okej, okay, då så. Zenith är längst upp. Och då sover skorpionen. I mitten, ja. Hey! Oj, jävlar, ta den. Fuck, det var bara en kula vi fick där, man. Du fick bara en kula. Men en viktig kula, för den ska ligga här någonstans. Ja. Har vi något, vet vi vart de röda och blå kulorna ska ligga då? Nej? Nej, det vet vi inte. Okay. Det får vi ta på, fan, tror jag. Fan, ångest. Är det gul kula? Och jag tror Clues är ovanför dig. Åh, gud. Ja. Då är det inte den som är... Då är det lejon här säkert. Ja, det vet du fan. Ja, men, vet du vad? Nej. Jag tror det är den som inte syns på... Ja, exakt. Men det är ju rätt många som inte syns dock. Är det det? Ja. Shit. Nej, då är det den här är det. För den är inte med någonstans. Den där är inte med någonstans. Den. Bro, stopp! Jag vet! Stopp! Jag vet. Ja. Ser du de här pyramiderna till sidan? Om du kollar upp så är det pyramiderna ovanifrån, tror jag. Om jag kollar upp? Ja. Vart ser du pyramiden ovanför? Alltså, jag tänkte att de här fyra... Det är liksom, om du kollar på pyramiderna ovanifrån så ser du fyra kanterna.
Åh, mannen, du är inte så dum. Nej, jag tror det. Nej, men okej. Okay. Okej, okay, jag har... nej, det kan, så kan det inte vara faktiskt. Jo fan, jo så är det ju, så är det visst det, för då är det sista som inte syns. Ja. Då är det den som jag satte där. Den här ska vara den. Okej, okay, bra. Räkna ut de andra då. Okej. Okay. Lejon här borta. Och jag trodde det var jag som lyckades fixa det här. Ja, oh, nej, det var inte bara hänt. Uggeljävel här. Oh, lejon. Det. Bror. Hur går det? Ja, det går så där. Vi har fortfarande en pyramid kvar också. Vi får vänta med det här. Vänta, jag har det här. Det är den där rackarns rökaren där. Då ska den vara en sån. Bra, då vet vi det. Den var fucking mäckig alltså. Ja, men den här är ännu mäckigare. Den måste utlämnas. Det är memory nu. Nej. Ja. Gubbe med gobblet. Hund. Fågel och gubbe med gobblet. Fågel. Va? Gubbe, gobblet. Men fattar du? Nej. Inte en jävla diff faktiskt. Gobblet. Hund. Fågel och gobblet. Fågel. Gobblet och hund. Det är ett memory. Man ska rekonstruera det som händer. Ja. Så men... först är det den gubben. Där är den. Ja. Den stämmer. Så det är liksom, vi ska rekonstruera det som händer. Är du med? Ja. Jag trycker bara. Gubbe, hund, fågel och gubbe. Ja. Fågel. Hund och gubbe. Ja. Okej, låt mig testa lite här då. Tyst, gubbe, hund, fågel. Gubbe, hund, fågel, hund. Fan. Men det är ju en fågelgubbe och... Ja! Jag är med dig! Och, vänta, gubbe, hund, ja. Fågel och gubbe. Fågel och hund och gubbe. Boom! Mannen! Vart är den jävla kulan där? Okej. Okay. Hur då? We're not done yet, man. Nej, det är i olika ordning på den här skiten också. Jo, men vi får kolla på dem. Om det är någonting de kan ge oss information. Nej. Det är 16 olika kombinationer. Kommer ut på oss, man. Vänta. Jag kollar på den. Vänta, jag kan ta upp den. Men du? Jag kan ta upp den röda. Nej, den röda sitter, den röda sitter perfekt. Du ska inte där. Vänta. Tryck på knappen en gång. I mitten. Det går inte. Det är fucking färdigtryckt. Vänta. Vänta. Det är det sista nu, bror. Vänta. Vänta. Nej. Vänta. Nej! Vänta! Shit, lord! Men vänta, det är ju tecken på dem ju! Ja, men det hjälper fan inte mycket just nu. Vad är de här i... Nej, men du! Ge mig! Ja! Akta dig! Då ser jag. Ingenting! Nej. Skynda dig nu för det är en minut kvar. Ja, men jag kan... Vad? Varför kan jag ta bort den för? Men du, ska vi lägga någonting på den i mitten där eller? Ska man klicka på knappen också när det är rätt eller? Det går inte att klicka på den mer. Jo då, vänta, kolla nu. Nej. Det går inte att klicka på den. Ja, den känns det. Jag tänkte att man skulle klicka på den när man har satt dem i rätt ordning liksom. Du, är vi dumma huvudet igen? Ja, lite grann. Men du? Ja.
Bror, för helvete, det var ju för fan fyra eldar här. Oh my god. Inte en chans att det här kan vara. Fan också. Ja, men det där vet vi, har vi vetat hela tiden. Jag fucking krossar den här skarabban nu. Jag gick inte. Vin. Här är ja, den där är ett. Ska vi göra en reset eller? Jag startar om. Nothing will happen. Äs! Start om. Fan vad irriterande! Så, okej, okay, nu. Nu då! Ja. Nu då! Men stopp! Vi har konstaterat, vet du vad? Att det förra var buggat. Det förra buggade, så att... Åh, gud. Vi har spelat, ja, sådär 17 minuter onödan här. Ja, men... 17 minuter av ångest har vi gjort. Det betyder att vi kan faktiskt ta det här som en vinst. Ja, vi är klara. Det funkar ju inte här, så ja, att... Ja, du ser det. De två är rätt, så vi bara byter plats med de här två då. Ja. Titta här nu. Kolla! Och där. Åh, nej. Oh. Vi är inte klara än. Åh, nej, vi är inte klara än. Jaha, vi ska hitta... Vi ska passforma den då. Ja. Så. Men vart ska... Jaha, okej. Okay. Vänta. Den måste ju träffa rätt här. Så ja. Sen tar vi Gud. Den rackaren. Där. Nej. Är dum i huvudet. Så. Nej. Så. Och så den innersta. Så. Och den här. Titta här nu. Åh! Wow! What? Den sista, vi är fria. Boja! Jag vet inte om vi hade klarat tiden. Jo, jag grejen att jag tror att vi hade klarat tiden. Oh, nej, det hade vi inte. För att tiden gick ut när vi fortfarande funderade. Ja, det är sant. Eller, jag vet inte. Det ser ju du när du klipper detta. Mm. Skitsak samma. Jag skulle ta det som en vinst. Ja, vet du vad? Jag tar det som en vinst. Jag tar det också som en vinst. Jajamän. Gott om folk, om vill ni se mer utav Escape Simulator här på kanalen med Polski. Glöm inte att lämna en fet tumme upp och en kommentar. Vad tycker ni om detta spelet egentligen? Vi vill veta. Vi läser allt. Skriv nu. Skriv nu. Skriv. Så ses vi imorgon. Ha det bra! Hej då!